10 där. Vad sa du? Samtidigt som du gick in pleasure. Allt det här. Då exploderar du. Fish will fry at this location. Thank you.
Jag vågar inte säga någonting. Vad missade den där för? Vad står det? Okej. Okay. Ja, jag kommer att ladda min grej nu. Och sen så kör jag en till karaktär och sen kommer jag tillbaka. Okej? Okay? Ja, jag vet. Men vi hörs snart då. Det är tjo. Here.